Sometimes I'm beaten, and sometimes I'm broke, and sometimes the city is nothing but smoke. Is there a secret, and is there a code? Can we make it better? Jag står här och babblar flera dagar om varför alla är här, varför jag älskar er och varför ni ska gifta oss. Men nu tycker jag att vi gifter oss och får räkna. Together we'll hold back the sun in this moment.
till dig det. Det var till dig. Låt aldrig solen gå ner över oenigheter. Fia och Ted, ni två betyder, alltså ni betyder allting för mig. Så oavsett vad denna värld har för utmaningar att kasta emot er, så kommer jag alltid stå vid deras sida.